Jag har ju någon sån här grej att jag ska köra på bakhjulet i varenda land i hela världen. Och jag har lyckats med 47 länder än så länge, så det är väl 100 kvar i alla fall. Men ja, vi är på väg dit i alla fall. Hallå, hallå! Tjena, tjena! Hur är läget? Det är bra här i kaoset, så att det är. Idag ska vi titta på motorcyklar, i alla fall en motorcykel. Ja. Men du har lite fler bojar här. Ja, det finns lite av varje. Mycket offroadare, endurohojar och lite annat gammalt skräp här. Ratbikes och lite utav varje, så att det finns lite. Och det är inga utställningshojar vi ska titta på nu? Nej, jag är ju dålig på att skruva och ännu dåligare på att hålla puts. Endurohoj här då som jag har som träningshoj till rally och även kört novemberkorsa med den här. Sen har vi lite adventurehojar här borta då. KTM 990 Adventure. Den är lite så här långväga hoj när man ska åka någonstans. Ofta så har man ju för lite tid. Då kanske man ska köra upp i Norrland eller någonting, eller man ska ner och köra Balkan eller någonting, så då kan man lägga sig på motorvägen och så bränna 140 blås till man är nere, och sen så börjar man och köra på småvägen och skogsvägen och så när man kommer dit. Så den tar sig det snabbt dit och snabbt hem, och sen funkar det ungefär så där och köra där. Det här är Black Beauty, den här hojen, det är en KTM 525 i XC. Vinterhoj, supermotard, ishoj och allt möjligt använder jag den till. Nu har jag dratt växellådan på den, så den är på renovering. Det är alltid någon hoj som är sönder, och ofta så är allihopa sönder, trasiga och behövs renoveras och fixas. Så det brukar bli så att jag kör skiten ur allihopa hojarna, och sen är allihopa trasiga, och sen så lämnar jag bort dem till massa kompisar som gillar att skruva, och så får de fixa dem. Och sen har man hela flottan fungerande, och sen så börjar man att köra skiten ur dem igen, och sen fixar man till dem igen. Hur många hojar har du? Jag tror att jag har 10. Jag hade 15 i alla fall, men nu har jag sålt och gett bort några, så att jag tror det är 10 kvar i alla fall. Och målet är väl att komma ner på kanske 4 stycken eller något sånt där. Men sen är det ju, jag måste ju ha en tävlingshoj, och så måste jag ha en träningshoj, och sen måste jag ha en liten hoj att resa med, och sen måste jag ha en stor hoj att resa med, och sen måste man ju ha en sidovagn, och sen så man ju ha någon annan hoj när man ska åka det och lite sådär. Men så att det blir ju, då faller den planen med en gång. Och sen är det ju massa folk som ger en massa erbjudanden sådär, så att ja, då är man ju och köper någon till. Men det målet är att bli av med lite hojar. Men man ska ju säga att du har ju en YouTube-kanal också, va? Ja, jag har en YouTube-kanal som heter All In Travel, där jag filmar alla mina resor och äventyr, och även det här då när jag körde Afrika Eco-race här då, så har jag även filmat det, förberedelserna innan, och sen det här är min kamerautrustning, så att jag filmar allting med telefonen och redigerar i den, och sen lägger jag det på YouTube då. Jag lägger ju all tid och pengar bara på MC-resor runt om i världen, och mina polare är ju likadana, så att de hjälper ju också till, och vi trissar ju varandra till att, ja, här går det inte att köra, och sen så gör vi det ändå. Och sen som nu sist när vi var iväg då med småhojarna här i Lettland, så det var över en flod där, och jag tittade och konstaterade att här går det absolut inte att köra över, eftersom det var ju halva hojen skulle vara under vatten, så jag försökte få polarna att köra över, och det var inga problem, men de vägrade ju. Du får klara dig själv. Så att då fick jag ju göra det, och ja, tror det eller ej, man stannade på mitten för det var för djupt, så vi dränkte hojen, och det var 2 grader varmt ute, så att det var väldigt kallt i vattnet och precis dyblöt. Så det är All In Travel, det är sjuka MC-resor för lätt störda människor runt om i hela världen. Så vi har varit och kört i Nepal och Mexiko, USA,
runt om de flesta länderna i Europa, Thailand. Så det rullar på. Jag har ju någon sån här grej att jag ska köra på bakhjulet i varenda land i hela världen. Och jag har lyckats med 47 länder än så länge, så det är väl 100 kvar i alla fall. Men vi är på väg dit i alla fall. Så det är klart 100 länder till, så att det gäller att sätta fart. Och då går det inte att spika något trallgolv eller någonting, utan då är det bara fokus på hojkörning. Så var kommer hojintresset ifrån då? Det kommer nog ifrån min far och min mor. De kör ju motorcykel båda två. Jag är ju förmodligen både tillverkad och jag är absolut uppvuxen på MC-träffar och på hoj. Så att det har alltid varit med mig och jag har alltid haft ett jädra hojintresse. Det började med att man åkte med farsan på en gammal Yamaha XT. Då fick man sitta fram och hålla i fågelpinnen, och sen när man blev lite äldre så blev det spännband runt magen och så fick man sitta där bak och man satt och somnade. Så det har alltid varit hojintresse, och sen fick man en gammal Italiet 60 kubikare som man var och få runt på. Så att det har alltid varit med i hojintresse, och det verkar bara bli mer och mer ju mer åren går. Det började väldigt tidigt med att farsan satt och kollade på Eurosport på Dakar-rallyt. Körde de med de här gamla Yamaha supertändare, du vet, och de knäckte upp dem på bakhjulet och det var ju så jädra fint. Så då tyckte man ju så att ja, där ska jag med göra en dag, men liksom det är ju så långt ifrån verkligheten så att man lägger ju ner den idén ganska fort, för att det kommer ju liksom inte hända. Men sen ringde någon polare och undrade om jag inte skulle hänga med till Albanien och köra rally där nere, och det är klart jag skulle det, så att jag hängde med ner dit. Jag visste ingenting om någonting och fattade ingenting, så jag hade ju inte ens med mig någon navigationsutrustning eller någonting, utan jag kom bara med en helt ren hoj och skulle köra rally liksom. Så jag körde på det gamla indiantekniken, så att jag spårade efter och kollade vad spåren var. Så tog jag mig fram och sen åkte jag ihop med kompisar då. Det var mest sån här träningsrally på skoj då, men vi gasade på någon dag där och det gick på en idealtid då, de specialsträckorna som var på det rallyt då. Så då kom vi ju 1 och 2 där en dag. Då blev man ju lite taggad där, så att året efter så skärpte jag till mig lite och satte på alla grejer man behövde och kämpade då, så då vann jag ju det året då. Hur mycket kör du? Ja, det brukar landa nu de senaste åren här, så har det blivit mer skog och grus och sånt här då. Man åker Trans Euro Trail och såna här grejer och mer enduro-körning då runt om i världen, så att det blir inte så många mil, men det blir mycket timmar. Men jag brukar väl hamna på, något dåligt år så är man väl kanske på 1500 mil, men det brukar oftast ligga där runt kanske 3000 ungefär. Det här är en KTM 450 Rally, replika kallas de faktiskt. För de riktiga rally är det bara fabriksåkarna som får då, men de gör också ungefär 70 stycken till vanligt folk också då, som kan köpa dem och använda dem till rally. Det är inte bara att köpa, utan det är lite sådär, här ska de användas till det de ska, så att de inte hamnar på fel ställe. Det som skiljer en fabrikshoj mot en sån här replika då, det är att de har ännu mer avancerad och dyr fjädring. Och de har lite mer tryck i motorn, annars är de ju exakt likadana som de är. Den ligger på 350-370 000 ligger de på nya. Jag köpte den här begagnad, hittade den i Ungern. Så jag gav 170 för den, och sen har det renoverats då för ungefär 100 000 rätt exakt på den. Och det, men alltså det är inga små pengar. Alltså 350 000 får ju väldigt, väldigt bra bil för de pengarna. Ja, det är för att allting är byggt bara en liten kollektion eller vad man säger. Det görs ju bara 70 stycken om året på de här. Och sen är ju allting byggt då för Dakar-rallyt. Så det är byggt för att det ska gå på
full gas i mellan 600 och 1000 mil liksom bara fullt. Så att allting är ju väldigt dyrt. Kolven till den kostar ju 22 000. Kolvringarna ligger på 3,8 och som till en sån här vanlig EXE-hoj då, enduro-hoj, så får du ju kolvcylinder och kolvringar för samma peng då. Så att det är dyra delar till dem. Den ser ut så här i originalutförande och när man har köpt en sån hoj så finns det ju bara en sak man kan använda den till och det är ju Dakar-rallyt då. Så att då var det till att börja jobba dygnet runt. Så jag höll på i 3 år ungefär till att knega ihop alla pengar till det här rallyt då. För det är fruktansvärt dyrt. Jag fick ihop pengar och sen är det som vanligt, jag tänker väl inte efter så mycket utan jag bara gör. För att många de lägger ju ner på träning och allting sånt där. Men jag la all min tid på att jobba ihop pengar. Och sen hann det inte bli någon träning och jag tycker inte det är roligt att träna heller. Så att hade jag haft tiden så hade det nog inte blivit någon träning ändå. Jag är dock sponsrad utav Hybrid Fitness då som har tjatat på mig i säkert 2 år att jag ska börja träna och allting sånt där. Men ja, till och med han gav väl upp sen till slut. Och sen tror jag mer på att köra ger mer än att springa. Det är svårt att bli duktig på att köra hoj när man ska springa. Jag körde ju Africa Eco Race här förra året. Och det är ju det gamla då, Dakar-rallyt då, som går nu ifrån Monaco ner till Senegal då. Målgången är ju i Dakar då. Den här var ju kanonfin då innan jag åkte. Allting var nytt och fint, nya dekaler, allt var tipptopp liksom. Jesper Fagers Motorsport där har hjälpt mig att skruva allting och Meka AB har fixat dekaltrim och allting sånt där på han. Men ja, sen hände det ju någonting då när man körde 850 mil, 600 mil rally så att ja, man åker och kasar och det sliter upp sadel och däcken och slut, allt är slut och färdigt. Men om det inte blir någon mer rallyn eller så här, då vill jag ju ha den här som ett museuhoj eller vad man ska säga. Och då, den här patinan, det tog ju liksom 12 racedagar och några transportdagar. Många blod, svett och tårar till att få den i det här skicket då. Så att då får den vara så till jag får klart att det blir något nytt race i framtiden. Så då får han vara så här. Anmälningsavgiften ligger på ungefär 150 000. Och sen tillkommer ju 100 andra grejer. Man ska ju ha, först då ska du köpa en internationell endurolicens då som du inte behöver så den ska du slänga sen, men i alla fall måste köpa den först. Sen kan du börja ta en rallylicens. Och den måste du ta läkarundersökningar då, så det är arbets-EKG, det är ultraljud på hjärtat, cykla cykel och massa sådana här grejer då för att uppnå de kraven som är till rallylicensen. Och det är pengar hit och dit. I slutändan för min del så slutade det på nästan rätt exakt 500 000, men då är hojen inräknad i det med då, men alltihopa det så ungefär 500 000. Oj. Så det är mycket pengar. Dagen innan jag skulle åka så hade jag väl 26 kronor kvar på kontot. Så att, men det är sådär, man bara, det löser sig, det går bra. Och så när jag började prata om det här då, att jag skulle köra det här rallyt, det var ingen som var klart utan det var bara massa som pratade om att ja, men jag kan sponsra med en 100, jag kan sponsra med en 500 och så här massa polare. Sen när det började dra ihop sig så det var ingen som sa någonting eller sådär. Och sen tänkte jag, vad fan, det är väl corona och elräkningar och allting sånt där. Så att det fanns väl inte pengar till att hjälpa
någon idiot som ska åka till Afrika och köra hoj. Men sen när jag höll på här och plockade i ordning det sista så hade ju polarna samlat ihop en bra slant. Så de kom och swishade och så blev det foton och grejer här. Så det, ja, det är alla som är på det här däcket där har varit med och sponsrat och hjälpt till där. Så, ja, då blir man lite rörd. Det var riktigt kul och riktigt behövligt med för att jag hade ju också grejen då att de andra rallyna jag har kört så har jag ju varit så övertaggad i starten. Liksom man är så här och sen ja, man tittar inte på rodboken och man ska bara hänga på eliten och sådär. Så då tänkte jag om jag kör ner till starten i Monaco så kanske jag blir lite trött så ja, då är man lite lugn sen när väl starten går. Och sen var ju också grejen att jag skulle försöka köra hem men det bidde det inget med. Men i alla fall resan ner där så det gick ju lite fel och så där med så det skulle vara 200 mil till starten. Det blev 250 mil sen till starten. Jag satt och filmade lite med telefonen och GPSen räknade om och rätt vad det var så var man i Milano och körde lite där så ja. Men det var ju det med att jag hade ju inte räknat med att båten från Monaco över till Marocko där, den tog ju 2 dagar så då hann jag ju vila upp mig igen så jag var ju lika övertaggad ändå sen när väl starten gick så att den idén den sket sig rätt hårt så jag höll på och sen är man ju sån linslus med och när man har en helikopter liksom 10 meter ifrån sig som ligger och hovrar och en gubbe hänger ut med kameran då måste man ju stila och greja och köra på bakhjulet och sånt så ja det höll ju på att krascha där redan bara efter några 100 meter så ja jag skulle nog kört över vattnet med så kanske den hade varit lite lugn. Hur gick det då? Jag kom 5:a i Malimoto-klassen då som är enligt mig den hårdaste klassen. Det betyder att du får inte ha någon servicepersonal utan du måste skruva allting själv. Och sen ligger man ju i tält med då. Medans toppförarna går in i någon ny husbil och lägger sig och sätter på AC:n. Och det var extremt tufft. De korta dagarna var ju på 45 mil och den längsta dagen var på 72 mil. Det brukar ju gå i januari, nu corona och allting där så då gick det ju i oktober istället och då var det väldigt varmt där nere med. Så ja, först i Marocko där var det ju lite normalt, där låg kanske på 35 där men sen gick det ju uppåt då 40 och sen låg det där och uppåt liksom så 58 grader var vi uppe på då som varmast och då är det riktigt varmt. Jag har inte så mycket sanddyneerfarenhet heller. Men det gick hyfsat. Men det är som sagt var navigering, långa dagar och det. Så det är jäkligt tufft är det. Och det är så mycket som kan hända och spela in så med. Och man kör i de hastigheterna och varje dag då när man kommer in och kör Malimoto då så du slår upp ditt tält och du ska serva hojen och såna här grejer. Nu har jag ju tur som inte kan skruva så jag slapp ju det utan jag bytte bara luftfilter och sen fick det vara bra liksom. Där sparade jag väl en tid och kunde ägna mig åt spela musik för de andra och härja och gå runt och filma och lite sådana där. Och sova är ju också riktigt tufft i den här värmen. När man slår upp tältet i vissa dagar så det gick ju inte gå på sanden så varm var den och så du slår upp ett tält där. Det är som att gå och lägga sig i bastun liksom. Så man ligger helt bara i kalsonger så här och det bara rinner svett på hela kroppen och man bara fan vad roligt det är att tälta. Alltså jag tror jag hade väl kanske en lite fördel där också mot de andra Malimoto-grabbarna och det är att jag tältar ju så mycket i vanliga fall då när vi är iväg på olika grejer så att jag är ju van att ligga i tält. Så att just den biten är ju väldigt naturligt för mig, liksom slå upp tältet och madrassen och allting. Det går ju liksom på rutin. Det var ju vissa nätter och när man hamnar i bivacken då
Kanske jämte bilteamen eller lastbilsteamen. Jag vet inte vad man gör men en sån här rallybil, men man måste använda slägga och vinkelslip i alla fall hela natten. Men det är helt otroligt hur mycket man kan slå och vinkelslipa på en biljävel. Alltså det är helt sjukt alltså. Så till och med ledningen blir ju tröttnade ju på dem någon dag där. De ville ju också sova lite så att då fick de sluta vid 12 på natten i alla fall. Svingen är kraftigare än på en endurohoj då, längre. Fjädringen är också bättre då än på en vanlig endurohoj. Motorn, det är en 450 fast den är inte någonting lik som en vanlig 450. Den levererar ungefär 76 hästar säger de, ungefär upp ner där någonstans. Sen har du oljesylare då till den här motorn då. Du har en stor kylare över hela här fram med fläktar och grejer då för att klara av värmen. Man har en 4 liters vattentank under hasplåten då för säkerhet om man blir fast i öknen och blir lite törstig där ute så ska man ha med sig extra vatten. Här är det kolfiber, hasplåt. Det är ju 2 tankar fram. Och sen har vi en tank bak, så hela bakpartiet här är tank och hela frampartierna är tank då. Så det är 33 liter soppa i den här hojen. Och det gör också att den skiljer sig i vikt. Ungefär en 30 kilo då när du har tankat. Så att du har luggit och kört i sanddynerna då och sen kommer du fram till tankningen ungefär efter en 25 mil. Och du tycker hojen är så jädra lätt och smidig och god och där. Och sen tankar du upp den och sen har du den där feelingen och så går du ut i sanddynen igen och så puff så ligger du ner och bara vad i helvete är det nu? Och så upp med den och sen puff, just det, jag har tankat. Nu har vi fått högre tyngdpunkt och massa som ändrat sig. Så får man ändra körtekniken lite då. Som på soppan där kan jag justera så att jag väljer om soppan ska ta ifrån baktankarna eller från framtankarna. Så att när man åker i stenigt material och man vill ha löst, man vill ha tryck på framhjulet, ja men då tömmer jag baktanken först. När du ligger i sanden och vill ha framänden så lätt som möjligt, ja då tömmer vi baktanken först. I övrigt så är ju hojen väldigt smidigt byggd, alltså allting är för att det ska gå snabbt och smidigt och plocka den. Allting för att du ska komma åt saker och ting smidigt för du ska kunna skruva då på kvällen. Så då kan man plocka ner den så man kommer åt vad det är nu man vill komma åt för någonting. Så, sen är det bara några skruvar till 3 skruvar till tankarna så är den hasplåten skruvade jag, det är jättemånga skruvar till den under. Men man behöver bara skruva den 2. Och det där berättade inte heller mina kompisar för mig. Så jag satt och höll på med alla de där skruvarna varje dag tills de sa att det räcker med att du tar 2. Så kan du bara dra under för att det är liksom som man skjuter i där under. Så behöver du inte hålla på så där varje dag. Okej, tack för det. Min kompetens sträcker sig till då det är att jag byter luftfiltret varje dag och sen bytte jag olja 2 gånger gjorde jag. Ja, och sen kör man ju då på Michelin Desert heter de här däcken. Så att de är gjorda också för Dakar-rallyt då. För att det är inte bästa greppet i dem, det är inte det sämsta. De tål mycket stryk, mycket värme, även åka mycket asfalt då eftersom transportsträckorna är ganska långa på asfalt. Så du kan ha liksom på morgonen 35 mil och sen kör du en 40 mil specialsträcka på det sen då. Och då gäller det att man har däck som klarar av både transport och det. Och i dem kör man en mousse då som är som en korv i. Som gör att det inte kan bli punktering i luften den utan det är bara en solid skumkorv i då. Och den är också speciellt för de här däcken. Alltså de här däcken med den moussen så gör det att det håller väldigt länge och tål värme och det. Och sen får man smörja den här extra mycket emot vanliga enduromousse då. Så att
Det är ett vinnande koncept, så de här däcken de är väl halvdåliga, men de har ändå rullat en 300 mil någonting fullt race, så att de håller väldigt bra. Rally är ju lite sån grej så att om du bara kan hålla dig lugn och på hjulen så kommer du ju att komma rätt så bra ändå, för att det kraschar ju alltid ett par stycken varje dag. Det var ju som där nere, 2 stycken bröt ryggen, nu vet jag inte, det kanske har kommit tillbaka, men 2 stycken bröt i ryggen och blev förlamade. En dog på hoj där, en portugis. Och armar och ben var ju folk som kom in dagligen med liksom och brutit, så att det är jäkligt tufft och hårt, men man vet ju också vad det är man ger sig in på. Så att... Hörrni, tyvärr hinner vi inget mer idag. Det är alldeles för bra innehåll för att klippa till ett avsnitt. Så i nästa vecka så kommer vi höra Stefan berätta hur många gånger han har kraschat, hur det var att åka i värmen, hur det var att gå mål och så vidare och så vidare. Så vi syns! Ha det! Hej på er!